De större har klarat sig bättre i sliten än de mindre. För det är de större som fortfarande kämpar. Ja, men alltså de ni sa är ju samma av. När det är ung. Ja, ja, men det är precis. Men ja. Den här arten i sånt där flickan fruktskunder, den har blivit vanligare och vanligare spännande år i det. Den är faktiskt lite spårbekämpande biologiskt, och den har ett väldigt välutvecklat sånt här alarmsystem. Alltså både kan ju uppfölja alarmsystemet och varna sina artspänner. Och det gör den väldigt ofta åt hjärnan, och du släpper sig allihopa ner till marken. Det innebär ju